God morgon, god morgon! God morgon! Vi står på Kungsport, klockan är strax över 10 och det är 30 grader. Ja, det är så varmt alltså. Det är varmt som fan och det älskar man ju. Sommaren är här, vi ser ut som fan. Varför kollar du på mig när du sa vi ser ut som fan? Så kollar du på mig? Nej, nej, jag kollar på båda. Nej, men sommaren är här, det är bröllop, det är sommarfester, det är strand och beachclub. Lukas ska köpa hund. Ja, för fan. Ja. Då kan man inte se ut hur som helst. Så vi känner att vi behöver uppdatera våran garderob lite. Ja, exakt. Ja. Och med oss idag har vi våran första stylist-expert, Aka Karls flickvän. Blivande fru. Ska vi presentera Sanna? Du är där. Hur går tankarna? Jag vill inte avslöja för mycket, men jag har tydliga tankar. Ja. Jag är inte jätteförberedd på att spela ärlig, men vi går lite på feeling. Du kommer få 10 000 i budget per person. Vi börjar med att köra sten, sax, påse. Så säg att vi börjar med Jonas. Då drar vi. Då drar jag, Lukas, Sanna och du, Niklas. Drar och shoppar en outfit. Jonas får ta en kaffe så länge. Yes. Så kör vi en i taget. Ja. Sten, sax, påse. Ska jag till fiket då? Vill du börja? Ja. Du har ingen aning vad det blir. Men, det vet jag. Det vet du. Ja, spännande. Då kör vi. Ja, nu kör vi. Vet du vad du ska först eller? Ja. Jag tänker så här. Jag vill få av Lukas hans farsa shorts. Det är så verkligen så. Som han hade nu? Ja. Var det farsa shorts? Ja, men det var ju tajta jeans fast shorts. Vi ska ha lite mer relaxed look. Ett par lite så här vintage denim. Och sen ska vi splurcha på skor och typ solglasögon. Vad tänker du för tillfälle med hans outfit? Så här att han är sommaren, typ stan. Ska ta en bärs med lite polare. Ja. Och vara jävligt snygg liksom. Jag tänkte ju jeans, men jag ångrar mig nu. Jag vill se Lukas ut på liksom gröna byxor, något som man inte haft förut. Men där har du 34, det är det att de ska ju vara ganska lösa. Kalle, du får nog hoppa i modell. Det är bättre Jonas är det. Riktigt schysst är det. Men nu är inte de gina Jonas. Har du ett par till eller? Har du ett par till? Jag tar dem direkt, jag har slått det två för en. Vi blandar upp Lukas look, så vi kör lite vintage. Det känns som att Lukas är inte en kille som går och shoppar vintage. Vi liksom blandar upp det här med lite vintage second hand och nu med lite så här lyxiga andra plagg. Men först ska vi till Massimo Dutti. Något sånt här tänker jag. Är det ett plagg eller? Nej. Ska den sitta tight eller oversized? Den ska sitta lite oversized. Ja, en large då ju. Ja, en large, ja. Men jag tänker att antingen ska jag köra scarf till. Eller t-shirt under. Scarf till va? Scarf är coolt. Ja. Det är något som inte Lukas brukar ha, tycker jag. Nej, han har aldrig scarf. Nej, men det är det jag menar. Ja. Det är det som blir toppen på snoppen. Vi drar till NK. Vi ska köpa solglasögon och skor. Och därefter kollar vi hur mycket vi har kvar av budgeten för att köpa liksom accessoarer. Det är en bra plan. Fattar du hur mycket accessoarer du kommer att köpa eller? Alltså, vad är det för nu? 1000 spänn typ? Men vet du hur dyrt det kan vara med skor och solglasögon på NK? Ja, vad kostar den här tröjan? 499. Ja, men då är vi på 1100. Så jag har precis. Ja, jag har typ 9 lax kvar. Ja, 1 och 2. Hur kostar ni byxorna 700? Säg 699, ja. Ja, 700. Ja, men 1 och 2 handlar för då. Ja. Ja, då har vi 8800 kvar. Vad har han på sig nu? Han kör de här klassiska Ray-Ban. Ja, svarta... Ja, svart. Wayfair eller? Nej, ja, Wayfair. Nej, Wayfair är ju de... Wayfair är väl halva eller? Ja. Jag vet inte om någon som du har, något liknande. På menu? Ja. Lite rullare modell. Ja. Ja, det har vi. Vi har ju dessa 01, 03, eller lite liknande stug. Han har ju ganska, han säger det själv, han vill inte ha för smala eller för små, för han är lite bredare. De är snygga. De är bra. Kanon, kör vi på dem. Ja. Första bästa. Ja. Så gick det. Ett par såna. Solglasögon fixade. Nu har vi skor kvar, sen accessoarer, sen är vi klara med Lukas. Oj, jävlar. Vad tänker du skor då? Här eller? Jag tänker här, jag tänker att vi drar ner dit. Alltså vet du vad jag känner, Sanna? Safta på nu alltså. Ja, men det ska vi göra. Kan gå över budget. Jag får nog att vi ska köpa på såna här. Alltså de är ju galet snygga, de kostar typ 3-4 tusen. Ska du inte ta helt svarta istället? Nej, de är så snygga. Nu var det på skor för 4 och 3 som innehandlade, så nu händer grejen med budgeten här. Alltså, man måste ju inte köpa för 10 000, men det är det vi har att röra oss med. 4 300 plus 1250. Då är vi på 5,5. Plus 699. 499. Du har alltså, och så tar vi det här. 6748 har hon handlat för nu. Du har 3250 kronor kvar. Ja, men då kollar vi scarf på NK också. Det här är ju lite mer Vilken färg letar du efter typ? Typ grönt, mörkblått. Mm. Men det här var ju lite mer silkeskans. Det här är lite tjejigt. Så alltså, den här är nästan bättre. Oj, den var fin! Ja, hon stryper mig. Han lyssnar du lilla jävel.
Du, din sopp är stort lite. Nej, det var, tänk med den vita och gröna. Det blir... Den här tar ju upp skorna. Ja, det blir ju fräscht. Nu kör vi den. Vi är klara med Lukas kort. Tranemål, Sparbanken. Ja. Ja, det är lite blandat ju. Det är solbriller, det är skor, det är byxa, det är tröja, det är scarf. Ja. Nice ju. Och då har vi ändå haft lite otur med att inte hitta det vi har varit ute efter. Exakt. Vad blev det till slut? Sex och fem typ. Nej, lite mer. Det var... Det här är det som är kvar innan det. Om man säger att det är kvar, att du har köpt ja, typ 7000. Ja. Men nu är det dags för nästa person. Nästa person. Kör vi. Nästa man på tur. En Cisaks påse. Får göras med en man i 2 dagar. Ja. Som jag har väntat här. Ja. Vad du? Då kör ni till mig. Ska vi köra till dig? Ja. Okej. Då drar vi. Nu är det dags för Kalle. Vi ska till NK och köpa lite snygga... En snygg sommar/strandoutfit. För att han har liksom inte alltid de bästa strandkläderna. Ja, och jag vet att vi ska till NK. Ja, oj. Du. Vet du vad jag tänker på? Nej. Faktiskt. Du kommer hata att jag säger det. Men jag tänker på Fredde i Solsidan. Nej, men Lukas. Jo, men... Ja, det gör man faktiskt. Det gör man. Nej, men det här är ju trendigt nu igen. Men det är lite varmt på ja, stranden. Jag vet, men det är det att jag tänkte att jag kanske ångrade mig nu plötsligt. Vad är det för nu du tänker? Jag ska köra en snygg dagsoutfit. Ja. På fest typ, dagsfest? Nej. Bara kontoret? Ja. Spela en podd med grabbarna? Ja. Ta en kaffe? Ja. Får jag ändra om eller blir det dålig stämning då? Nej, du får köra. Exakt vad du vill. Du var med onda öga. Du får göra vad du vill. Ja, men jag kan ingenting. Kolla här tröjan, det är som ett tält på mig. Men vadå, stoppa, får jag bara... Hur stor den är eller? Nu tog du på stoppen. Men Fredde, hur mår du egentligen? Nej, sluta. Jag ska grilla. Jag ska grilla. Nej, men. Hallå, det där tar vi. Vad kostar det? Vad står det? Det där tar vi. Den kostar 3000. Ja, precis. Vi har ju 10 bränna, så tar vi det så köper vi det nu. Kalle kommer känna sig så cool där. Jag känner det på mig. Han kommer känna sig jättecool, eller hur? Ja, han kommer känna sig verkligen passa i den. Ja, för det är en väldigt så här, Kalle skulle inte köpa den. Men han kommer nog ta på sig den och känna att I'm fucking fire. Kanoners, kör vi dem? Du, den här kommer Kalle i. Du. Nej, Lukas, kan du testa? Du vet, man vill vara en skön anställd som man kommer fram. Tjena, är det lite nya sommargrejer eller? Alltså vi har både nickbön, vi har lite allt möjligt. Vad sa du? Alltså vet du vad du sa, Lukas? Vet du vad shortsen är? Det gör att det blir ännu mer tranemå på det här. Nej, vet du vad? Nej, du vet. Jag tänker att vi ska plocka upp den blåa färgen i ett par blå dagar. Mm. Och jag vet att Kalle har kollat på de här, så jag tänker att det är perfekt. Vi ska knyta ihop det här, för det här är väldigt mycket lite street style, så lite hiphop. Yeah. Vi ska knyta ihop det med typ en klassisk polo-keps, bara för att få det lite mer... Ja, classic. Ja, lite mer så här American... Men han brukar ju köra på det. Rugby! Nej, men han brukar ju köra polo-keps. Ja. Han kör inte så mycket trucker-keps. Nej, det är inte alls grej. Nej. Vi ska ha en keps. Ja, vart hittar vi det då? Jag tänker... Ralph Lauren. Ralph? Ja, men jag tänker det. Vad tycker du om en sån keps då? Ja, den är snygg. Verkligen fin. Ja. Den funkar ju till det mesta också. Men vi kör nu bärsarna. Ja. Vi kan nog. Okej, vi har lite kvar så tänker vi går in på arket så vi hittar någon kul accessoar. Typ antingen solglasögon. Eller så tänker jag typ kanske så här, någon väska om det till sommaren. Vi ser. Typ ganska fräscht att ha sånt här. Eller? Ja. Jag tror att vi har typ dratt av några typ som vi har räknat. Ja, säkert. Alltså kolla här. Jag måste bara fråga Sanna, var du nära... Spräckte du min budget? Eller var du nära? Det får vi inte säga. Du ska inte vara så jäkla nyfiken, Lukas. Nu får du ge dig. Kalkulera. Jag tar. Jag kommer kalkulera. Skorna kostade 2. Ja. 890. Plus 890. 390. 4798. 4798. Vi ligger på 8078. Ja. Det är faktiskt väldigt bra. Ja. Då åker vi. Det blev en hel vändning för Kalles outfit. Nu var det klart, va? Ja, det är klart. Ska han ha tröjan nedstoppad eller? Lite grann. Vi har ju köpt ett bälte nu också. Ja, jag tänkte det. Men jag tror att Kalle kommer bli gladare för en sån här outfit än en strandoutfit. Ja, det här kommer han använda. Ja, ja. Men jag tror inte att strandoutfit tror inte han bryr sig, för där ska det bara vara badbyxor och snabbt in. Ja, och kläderna ska ha väl då. Exakt, för det ska på stranden. Nej. Nu går vi mot strand, Kalle. Jag tänker nästan att vi ska ge massa med lite försök. Alltså? Med finkläder, ja. Ja, vad tänker du med hans outfit då? Vad är det? Jag tänker typ cocktailfest. Ja, bröllopet? Ja. Alltså? Ja, för då blir det att allas outfit är lite olika också. Jag tror det kan vara bra. Ja. Så jag tänker som så här. Vi ska ha en fest, cocktail, mingelfest dagen innan bröllopet. Ja. Jonas har inte fixat kläder till det, det är perfekt.
Okej, vi är ute på Massa Marutti. Vi ska in och hitta någon slags linneluck till Jonas. Mm. Vilken storlek tror vi? 50. 50? Ja. Det här var 54. 52. 50. 50. Då håller du så länge. Ja. Lukas, testa den här igång. Ja, men de här är... Ja, jag kan testa dem. Ja, jag är lite för bred för de här. Ja, men då är det nog bra för Jonas. Han är lite mindre midja. Ja, ja, absolut. De här kommer passa. Alltså, det är ju så att jag kan knäppa också. Men då sitter de ju... Ja, vänta. Ja, det är ju tajt. Ja, men det är bra. De ska ju sitta tajt så. De sitter bra, tycker jag. Ja. När vi var här inne, innan så kollade Jonas med. Fast samtidigt, Jonas ska inte säga vad han vill ha i sig. Men Men jag tror att vi kan köra på sådana gånger. Så kan vi skaffa någon blå scarf som man kan ha. Sen också scarf? Ja, men på Stenströms. Det ska vara två olika styles på det. Ja. Eftersom den här anser är lite mer uppklädd så brukar man ju ha typ slips eller någonting. Istället kör vi scarf igen. Så nu ska vi till scarfbutiken. Men vi ska gå till en sån här snygg scarfbutik med liksom lite mer event scarfs än det här liksom avslappnade. Nu håller jag på att säga. Jajamän, skit i det. Mot NK. Vad höll hon på att säga? Ingenting. Hon höll på att säga. Nej, har ni köpt scarves till mig? Nej. Nej. Va? Du missuppfattar helt nu. Vad tycker du om den? Jo, jag tycker den är snygg. Så, då var det klart. Mm. Då, vad tänker du nu, Sara? Nu ska vi ha... Vi prioriterar skor för solglasögon, tänker jag. Så att vi ska hitta skor. Hur mycket budget har vi kvar? Nej, vi har kvar typ mer än hälften. Vad kostar scarfen? Jag har typ kvar 5, tror jag. Vad kostar scarfen? 200 spänn. Ja, men då är det kvar lite 5-8 typ. Ja. Outfitten kostade 4 typ. Ja, så 5-8 har kvar. Ja. Ja, han har ju på sig typ såna. Mm. Eller? Han har ju på sig loafers nu, eller vad säger man? Ja. Ja. Det är typ coolt typ. Eller? Det är skitsnyggt. Här är ju bruna mocka. Nej, men jag vill inte få in brunt. Nej. Det där är ju Jonas Karlström. Han har ju liknande på sig, så det blir inte så jättestort hopp. Men det här, de här är ju, hans andra är ju mer vardagliga. De här är ju mer class, alltså... De kan jag få använda, det är väldigt sån tydliga skor. Vad har det för storlek? 43. Till en snygg kostym måste man ha en god doft. God doft? Eller? Ja. Är inte det en bra grej? Jo. Doft. Earl Grey Cucumber, det är nästan... Ja, kan lukta gurka, ja. Ja. Vi har inte någon parfym som luktar rökkärring. Ja. Det tycker jag skriker Jonas. Han gillar ju GT, eller? Ja. Med gurka. Ja. Jävlar. Mm. Den tar vi. Den kör vi. Så var det klappat och klart. Då går vi tillbaka till Jonas som sitter och väntar. Det är typ årets bästa dag på riktigt. Det är 25 grader i sol. Vi byter om mitt i parken här. Ja, det är det. Jag börjar. Du börjar bakom trädet, vi står på andra sidan. Sen kommer du fram. Sanna, du får gå bak med honom. Inga dumheter där bakom bara. Nej. Wow! Nej, men vad i helvete! Skitsnygg! Hur stilig! Ja. Men kolla glajerna. Är de för små? Nej. Det här snyggt. Var svin. Ja. Jävlar, Lukas! Hur cool! Ja. Riktigt var det fräscht? Men jag kanske kan ha de här ändå nu när jag har på med dem. Alltså, är de stora eller för små? Du ska inte ha ett jävla skärp. Du ska inte ha ett skärp till de här. Ja, men du kan ha dem lite högre upp. Men har du dem högt upp eller? Det är snyggt att ha dem highway. Du ska ha dem lite högre upp. Eller så som du har dem. Liksom. Ja, men då kanske jag behöver skärp. Ja, men här uppe. Nu ser den perfekt. Jag sitter på höftbenet. Ja. David Beckham med brill. Alltså, ska ligga och David Beckham. Ja, faktiskt. Alltså, med så, och sommaren är här. Victoria Silvstedt för fan. Med pattarna. Ja. Hade du haft typ halstatuering nu? Jag lovar. Jävlar! Ja. Mm. Ramos. Ja, men du, känner du dig bekväm? Alltså, jag... En gång till. Jag ska göra halstatuering. Jag måste ju säga så här, jag känner mig inte... Jag känner ju att jag är en annan människa. Ska jag ta bild på det så du ser? Ja. Men vad fan? Ser du? Jag ser ut som en jävla... Vadå? Men du vet om solbrillorna passar dig. Visst gjorde du då? Jävla bra. Din ansikte. Ja, men det är bra. Det är bra. Skämtar, det är ju svinsnitt. Jag inviger dem. Jävlar, kommentera vad ni tycker om Lukas outfit. Ja, det var bra. Ja, tack så mycket. Nu är det du, Kalle. Är det jag nu? Ja, hur är du? Byxorna är typ så två storlekar för små. De är det, va? Ja, det blir inte så coolt. Ja, där. Men den är lite stor den här alltså. Den här är väldigt stor, mina fingrar kommer inte ens ut. Jag sa ju att den var för stor. Ja, den var faktiskt väldigt stor. Och byxorna var jävligt tajta. De skulle vara lite hängiga, coola. Och skorna är för stora. Ja, men tanken var att de här skulle vara liksom lite låga. Att de såg bältet och det var lite så här baggy. Instoppar. Men det blev liksom rakt av katastrofen.
Men skorna och tröjan ihop var ju feta. Eller ja. Byxorna med. Ja. Men du, jag gillar tanken. Jag gillar färgerna. Det tycker jag är skitnice. Ja. Hade det bara varit rätt storlekar och suttit. Men tröjan ska ju vara sån. Det ska ju vara stor. Okej. Okay. Alltså det jag känner när jag fick på mig det här. Jag känner mig som en typ Majorna-skatare som har en cykel upphängd på väggen. Håller på med foto och chillar med sina polare i parken på dagarna och bara skatar och käkar pommes från Donken och dricker bärs typ. Det är inte bara det vi gör visserligen. Kan du skata? Ja. Det verkar som att båda har liksom för stor röv. Ooh. Ja. Vadå, det är bara vi ska ut på mingel. Det spelar ingen roll. Det här lilla. Du är riktigt god. Och gör det. Ja. Jävlar. Var det nice? Ja. Vad tycker du om skorna då? Ja, det är skitsnygga. Ja. Ser man inte ut som att jag ska dricka champagne? Alltså du har varit på någon jävla jott i alla fall, det har du. Visst har jag det? Ja. Du ska sätta dig på privatjätten ner till Saint-Tropez. Ja, det är en stor rapport för alla tycker jag. Men det är lite kall med storlekarna. Ja, men det är ju det när man går och, när personen inte är med en hel outfit, då är det ju ganska stor chans att någonting blir fel. Men på dig blir det ju rätt. Men jag tycker på mig, alltså nu känner jag med byxorna att ja, men de ska sitta så liksom. Ja. Okej, då ska vi se vad folk tycker. Ja. Hej! Hej! Får vi ställa en fråga? Får vi det? Det går jättefort. Vem tycker ni av oss tre har finast outfit? Mitten, säger jag. Tycker du det? Ja. Varför då? Nej, det var det som kom först. Men jag liker den väldigt gott. Ja, bra. Du tyckte det? Ja, jag syns det. Det syns jag var väldigt sån sjöinspiration då. Jag liker väldigt gott den beige fargen sammen med det blå. Ja. Här har vi en kille. Vi tar en kille istället. Ja. Ja, ah, just det, jag säger ingenting. Han har hörlur. Ursäkta. You don't speak Swedish? We're Swedish YouTubers. Is it okay if we film you? Sure. We just got a simple question, if it's okay for you. Yeah. If you had to choose one outfit, you have to choose one of us. Yeah. Which one would you prefer? Which outfit is the best, do you think? Because Sanna has made a... Styling. I believe yours is the best. Has more style. Okay. Yeah. And personality. Yeah, personality. Yeah. Okay. You like this one the best? Yeah. How come? The scarf, is that good? Personality. Personality stands out, I guess. Yeah. You got it, brother. Thank you. Thank you so much. Thank you. Yeah? Hur leder du, Lucas? Du lever. Har jag 2 poäng då? Får vi fråga er? Vem av oss tre har bästa outfit? Jonas! Det var Jonas! Vi trodde Jonas, man är bespåd! Fan vad god du är! Det måste vara Jonas! Det där är gubbar alltså! Det är ju 5 röster! De kan man lita på, jag säger ju det! Du fick ju 5 röster! Ja, kärlek till gubbar! Tack gubbar! Tack så mycket! Då leder du med 5-2. Var det 5 i bilen? Ja. Ja. Det står lika, ska vi ta nästa och så är det... Nej, jag har 5. Ursäkta tjejer, får vi ställa en fråga till er? Vi hade velat bara att ni säger vem av oss det ni tycker har bäst outfit. Jag tycker nog du. Tycker du? Ja. Mm. Jag säger Lukas. Ja. Mm. Vad fint med gröna byxor. Jag tror faktiskt också det. Ja. Ja, det var ingen som... nej, men jag fattar, man kan inte alltid... Hela kakan. Kan inte alltid få. Ja, det var en bil där nämligen, hela bilen ropade Jonas. Men det, nej, jag fattar. Det är bra tjej. Tack snälla. Hallå. Pratar ni svenska? Or English? Sorry, English? German. German. Okay. If you had to choose one outfit, which one would you prefer? Which one do you think is the most... It's just the best. Yeah. This one. You think so? Yeah. Thank you. Yeah. Thank you, sir. Thank you, good sir. Thank you. That means a lot. Yeah, exactly. Yeah. Going to West job and make money. Okay. Yes. Yeah. Thank you so much. Bye bye. You too. Enjoy Gothenburg. Du, fan det är ändå lite jämnt. Ja, det måste man säga. Va? Ja. Koll på ställningen, men det finns ju, smaken är som baken som vi sa. Ja. Jag tror att era följare kommer tycka typ din outfit. Jag tror Lukas. Ja. Jag tror Lukas också. Ja, vad står det då? Vad tycker vi själva? Ja, men jag hade kunnat få på mig det här gillar jag. Mm. Ja, jag tycker jag alltid. Alltså jag hade nog hellre haft på det här än det tror jag. Mm. Det är nog ganska långt ifrån. Ja. Det är oversize. Ja. Ja, men vad tycker du då?
Alltså jag gillar mitt om det hade varit... jag känner mig väldigt stor i allt nu. Alltså ja. För den är oversize. Byxorna är ju dock lite små, men skorna är lite stora. Kommer ha till jeans. Ja, du vet, är du med? Jag tänker den här i sommar. Tänk sommarkväll, vet, ta på sig den här med badbyxor efter man har skitsnyggt. Sommarnatt. När du ligger i Nakengatan. Okej, okay. Men ska vi säga stort tack då till Sanna och en applåd igen. Jag kommer att. Jag vill också vara. Kan du göra ett intro? Eller outro? Nej, jag vill bara poängtera att hade jag haft lite mer tid och tankar så hade det också kanske varit lite annorlunda. Du har gjort det jättebra. Ja. Jag tycker du har varit duktig. Ja. Sommarnatt. Hej. När vi glider ner fram på gatan. Nakna. Nej, vänta. Kolla, där kommer en sommarkatt. Det säger mjau. Wow. Wow. Mjau. Glöm inte tumme upp, glöm inte lyssna på podden. Kommentera vad ni tycker så syns vi i nästa video.